Välkomna tillbaka till en ny vlogg. Jag och Oskar har startat morgonen i webbshoppen. Vi hade fått in 250 ordrar efter helgen, vilket Oskar tog tag i igår, men han hann inte riktigt klart. Och nu måste vi åka in till Sunne för att Oskar har eventuellt kanske brutit stortån. Så att nu har jag hjälpt honom här på morgonen. Jag och Semlan. High five. Så vi har hållit på med det på morgonen. Så nu är alla paketen klara. Nu ska vi åka in och kolla upp Oskars tå. Här har vi alla ordrar. Eller hälften av alla ordrar kanske ungefär. Kommer posten och hämtar dem sen? Ja. And I'm not sure that I can tell much more. Nu sitter vi på vårdcentralen, vi kom precis hit. Oskar har precis kommit in. Och det som har hänt är att han spelade innebandy i måndags. Snubblade på något vis och skadade tån. Så han lite funderar på om den är bruten eller om det bara är typ en spricka eller någonting. För att han kan ju inte gå, han bara liksom haltar fram och har skitont, stackaren. Så nu sitter jag och Selma här i väntrummet. Lite. Jag ska åka till Torsby. Jag ska göra röntgen. Jaha. Trodde de att den kanske var bruten? Ja, de trodde det var en skelettskada. Jaha. Jag trodde inte det var en skada på den sidan eller muskler och sånt där. Okej. Okay. Jag ska du till Torsby då? Ja, det är nu det. Nu? Mm. Jaha. Jag frågade om jag var tvungen. Så sa ja. Om det var skelettskada så skulle jag vara tvungen att gå i träskor. Så. Ja, du som vill ha träskor. Det är fint. Jag vill också ha träskor. Mm. Semla, då är ju klänningen bak och fram. Vem är det som har klätt på dig idag då? Jag. Röntgen. Plan 3A. Jag gillar verkligen inte den här lukten som är på sjukhus. Jag blir typ nervös och orolig. Det känns som att, jag vet inte, känner jag den här lukten någon annanstans så blir jag typ jättenervös i magen. Jag gillar inte sjukhus. Vi råkade tydligen komma mitt i lunchen här så att det kommer dröja ett tag efter att Oskar har röntgat sig. Han är inne och röntgat sig nu. Så att kanske att vi åker och tar en fika eller en lunch eller någonting under tiden. Så får vi komma tillbaks. Save your breath, don't waste your words. I'm gone before the night is over. Don't lose your faith, keep it straight. I'm not the light. Var inte så jäkla flashigt eller? Vadå? Vad tyckte du om Dollar Store? Nej, ja. Nej, det är mest bara skit på faktiskt. Fel. Det påminner väldigt mycket om Geckos. Men jag fick med min påse. Kan vi se när vi kommer hem. Nu är vi hemma. Jag tänkte jag ska visa er vad jag köpte för någonting på Dollar Store. Okej. Först och främst. 5 stycken paket ljusgula servetter till Selmas dop. Sen köpte jag också 2 paket geisha. Också till Selmas dop. Jag tänkte hälla upp i någon söt liten skål eller någonting. Sen köpte vi en burk med lösgodis. På Dollar Store är det ju så att fyller man en hel sån här så kostar det 20 kronor. Och sen har de en större. Fyller man den så kostar det typ 30-40 kronor. Jag vet inte riktigt vad det är för någonting. Lampolja. Sen köpte jag en tvålpump. Jag tyckte att den var superfin. Och en tandborstmugg. Antingen ska jag bara ha den här nere på toaletten när vi renoverar om den. Och den här tror jag att vi ska ha uppe på badrummet. Eller så kommer jag ha bägge de här två uppe på badrummet.
Sen köpte jag den här. Det här är... Nej. Jag trodde att det här var... Eller så, jag vet ju att det är en vattenflaska. Men jag trodde att det var bara en pappersetikett som låg inuti den här som man kunde ta ur. Och så var den genomskinlig. Men det ser jag ju nu att det är ju inte alls. Det är som dubbla lager typ, så ligger det inuti här. Nej. Jag vill börja dricka mer vatten. Så min tanke är att jag varje dag ska fylla upp den här med vatten och isbitar. Och dricka mer vatten. Sen köpte jag en springform. En sån här som man ger tårta i, vet ni. En superliten. Jag tänkte att jag eventuellt ska baka en liten tårta. Till kanske bröllopet, kanske till Selmas dop. Och så köpte jag såna här. Nu ska vi se. Dreggellappar till Selma. För hon har börjat dregla så sjukt mycket. Så här var ett paket med 3 stycken. Och sen var det en här. Nu ska vi äta mat äntligen. Jag är så himla hungrig. På tal om Selmas dop så håller jag fortfarande på med de här dopinbjudningarna. Så att jag har... Nu ska vi se vart är alla här. Jag har målat flera dopinbjudningar. Jag var så himla nöjd med de här så jag målade typ... En, två, ja, alla de här är samma motiv, faktiskt. Jag tappade lite fantasin när jag hade målat alla de här i liksom olika motiv. Och jag bara, alltså vad ska jag måla nu för någonting? Så att jag målade jättemånga, alltså typ 20 stycken i samma motiv och ska skicka ut. Så jag köpte frimärken idag. Och så ska jag skriva på baksidan så här, välkommen till Selmas dop. Och sen har jag även, för att när man har dop så är det ju väldigt vanligt att man får presenter, eller att Selma får presenter. Men, alltså, Selma har allt hon behöver och mycket mer än så. Så att vi har faktiskt istället startat en fond i cancerfonden. Där vi då önskar att de som vill ge en present till Selma istället betalar in pengar på den här fonden. Så här har jag gjort en liten informationslapp som jag kommer skicka med inbjudan. Där det står att Selma tackar snällt men inte vill ha några presenter. Men att vi då istället har startat en fond och vårt mål är minst 10 000 kronor innan året är slut. Så att ja, det kommer vi göra istället. När dopet har varit så tänkte jag att jag skulle berätta vad den här fonden heter ifall att det är någon utav er som skulle vilja hjälpa till och bidra till Selmas insamling till Barncancerfonden. Ja, så det ska jag fixa med sen och så ska jag göra såna här nya vaxstämplar på baksidan. Och imorgon så ska vi åka och lämna ut lite inbjudningar som till de som bor i närheten, såna som vi inte behöver skicka med posten. Ett paket från H&M. Halloween. Halloween. Och så rött. Rött, precis. Idag bakar jag utifrån temat Halloween. Så jag kommer göra en Halloween-inspirerad tuvaboll. Och så rött. Thank you.
gjort den. Men alltså det är så satisfying att göra såna här stämplar. Det var typ det roligaste av allt. Och måla, måla var också ganska kul faktiskt. Nu ska vi ut och göra webbshoppen lite praktikantvänlig, för att det är så att på måndag, eller ja, imorgon för er, så kommer det två praktikanter hit som då kommer få jobba främst med webbshoppen och vara lite så här assistenter till oss, eller vad man nu ska säga, i vårt företag. Men främst webbshop, och webbshoppen hade ju 250 ordrar igår som vi fixar klart idag. Men vi har inte hunnit städa. Det är kaos här inne och det är fullt med kartonger. Och det är ju bara jag och Oskar som vet vad alla sakerna heter, vart allting är, vart påfyllning finns. Så vi ska göra lite enklare för dem. Och tanken är ju att vi ska ha vårt lager här uppe sen. Det är, finns ju en övervåning, men den är inte renoverad. Vi har inte haft möjlighet att göra det än. Så att allt det här som är nu vårt lager, det kommer vi ha ute i garaget istället. Det är ju ett varmt, alltså värmegarage. Och vi har en del grejer där nu också. Men vi kommer flytta ut det här, så det kommer bli mer space, lite mysigare här inne. Vi kommer bygga upp en ny hylla och ha varor på. Så att det ska vi fixa med nu ett tag. Här har jag också köpt, jag har köpt lite grejer som vi ska fylla upp kylen med där borta. Oskar ska koppla in mikron och lite så. Såna här saker som vi har tänkt att vi ska göra jättelänge, men inte riktigt har hunnit tagit tag i. Skönt. Vi är klara. Äntligen. Klockan är 3. Jag tror att jag gick ut till webbshoppen runt 9:30 i morse. Men det är klart. Så här har vi nu ställt upp en ny hylla och fyllt på den med varor. Här har vi hylla med massa kartonger och påfyllning med solglasögon. Den här, det här ska vi ta in sen. Här har vi lite varor. De här ska dubbelkollas och räknas en gång till. Och alla hyllor är påfyllda. Kylen är fylld med vatten och kakor och allt möjligt att äta. Så det var det. Vad skönt. Nu är vi redo för praktikanterna. Det är jättemånga som har skrivit och frågat om praktikplatser och jobb och sådär tidigare. Men vi har alltid sagt nej. Främst på grund av att jag är så himla pedantisk. Att allt ska vara på mitt sätt och jag vill hellre göra allting själv. Men just nu så är jag och mamma ledig och Oskar hinner inte göra allt. Och vi har så himla mycket annat att stå i. Och jag vill ju liksom fokusera på YouTube-kanalen. Och jag vill involvera Oskar mer i YouTube-kanalen. Jag vill ju att det ska bli mer en liksom familjekanal. Och då känner inte vi att vi har 100% tid med webbshoppen. Jag har inte tid att köpa in saker. Jag har inte tid att utveckla webbshoppen. Den liksom bara är här och så köper jag in lite grann då och då. Jag vill liksom fokusera stenhårt på det jag gör. Men så här, nu vill vi testa på att ha praktikanter för att vi eventuellt inte ska anställa någon. Men vi vill ha någon här som främst sköter webbshoppen men hjälper oss med lite allt i allo runt om. Gärna att den här personen kanske kan redigera YouTube-videos. Det kan vara liksom lite allt möjligt som kan behövas på gården. Städa in oss djuren. Det som liksom behövs. Ja. Men vi vill inte anställa någon, utan vi vill hellre ha någon som har eget företag som kan fakturera oss. Eller om den personen använder typ frilansfinans och fakturerar via det. Då behöver man inte ha eget företag. Så att den istället fakturerar sina tjänster som den gör för oss. Istället för att vi anställer den personen. Jag tror att man kan göra så i alla fall. Vi behöver en assistent typ. Och den personen är assistent. Och sen fakturerar den oss för det den har gjort hos oss.
Är du intresserad, skriv ett mail. Jag lämnar mailen i infoboxen. Och sen kan du skicka iväg ett mail, skriva jobbansökan och ditt namn. Och så kan du helt enkelt berätta lite grann om dig själv. Men som sagt, nu vill vi testa på hur det är att ha praktikanter och se hur mycket jag kan våga liksom släppa iväg så att jag kan fokusera på annat. Ja, det hade faktiskt varit riktigt kul. Mm. Tack för att ni har tittat. Nu ska jag och Oskar in och äta mat, chilla med Selma i soffan. Hon ligger uppe i sängen och sover just nu. Ta lite lugnt, mysa med henne. Och så. Tack för att ni tittade. Jag har inte tagit någon dagens fråga idag, kommer jag på. Har jag någon dagens fråga? En fråga som jag får mycket. Vill ni ha fler barn? Ja, vi vill ha massor av barn. Minst 3. Hade jag råkat bli gravid nu så skulle jag definitivt behållit det. Men vi planerar inte just nu att bli gravida igen. Utan jag ska faktiskt nästa vecka till gynekologen, eller säger man så, och sätta in en spiral. Jag tänkte vlogga den dagen så att ja, vi ses igen på tisdag. Hejdå. Tack för att ni tittade.